Så har du en dick pic här, ja. Ingen som skickas idag. Ja. Jag är född på 80-talet. Då var ju programmet det var så sjukt omständigt att skicka dick pics. Liksom. Det var ju analoga kameror som jag såg i tur. Så man fick liksom ställa sig så bara... Så fick man chansa så här. Kommer det ens med eller blir det suttigt eller skarpt? Ja, och sen fick man ju vrida tillbaka rullen. Lämna in rullen till en fotoaffär. Och sen... Alltså, då fick man vänta en vecka innan man fick titta på bilderna. Innan gå tillbaka, hej jag ska ha min bild. Ja, här vill du titta på... Nej tack, jag fick kolla hemma på dem sen. Och sen fick man gå till Ica och köpa kuvert och frimärke. Så frågade hon i kassan, är det ett stort paket du ska skicka? Nej, det kunde varit större faktiskt, det kunde det. Det räcker med ett frimärke. Sen fick man skriva på avsändare på baksidan och leta upp adressen till hennes föräldrar i telefonen för hon bodde hemma fortfarande. En gång så fick jag faktiskt svar från en tjej. Ja, det var ingen bild då utan det var hon hade skrivit så här, du borde kolla upp de här prickarna. Ja, tack så mycket för mig. Jag hoppas att jag sitter här.